1. 2. Kör! De är iväg. Vi har galopp för fyra, De Viljas stor. Ledningen tar ett, Hökberg Sture. Fram där som andra. Där finns vi tre Myrskörs ruter som tredje. Två, Omer Loke längre ner på innerspår. Åtta, Bassisten är ute vid andra spår. Utifrån kommer också nummer tolv, bara Lasse. Galopp lite längre ner blir det för Tio Slotts Snabbis. Vi har dem ur svängen strax. Hökberg Sture får nu sällskap av åtta, Bassisten. Där hästar finns. Myrsköld ser ut idag invändigt. Den två med Loke hängandes i spåren. Det gör tolv Bara Lasse. Längre ner backar också 13 B mot Teddy 500 meter och galopperar Hökberg Sture. Femhundringen en 31,6. Ny ledare då i form av Åtta basisten vi har i ryggen, Myrsjös Ruterdam. Tredje är Omer Loke, första häst i andra spår. att nummer ett, i Sture Hanna Forslin. I första häst i andra spår, 14 Langlands Viking följs av nio Slottstore. Längre ner i andra spår, 13 Vimo Teddy, fyra, De Viljas Stor. Vi har på insidan där som tredje häst, 2 Omer Loke följs av 7 Omer, Silje. Bakom där 5 Atlas Viking. Längre ner galopperar 12 Lasse. 1000 meter har vi avverkat. Basisten leder 27,5. Då ska vi strax in i slutsvängen. Basisten där bakom Langlands Viking snabbt där utvändigt Slotts-Tore. Längre ner galopperar Mischers Rutterdam som fjärde. Där hittar vi 13 Vimo Teddy. Omer Lokes sladdar. Där har vi också Harvs-Erik. Men vi har dem nu med 300 meter hem. En kvartetta gått ifrån de övriga. Vi har där i ledningen med basisten utvändigt Slott I tredje spår kommer Vimo Teddy. Basisten Slott Vimo Teddy i tredje spår. Basisten fortfarande med greppet. 100 meter till mål. Slott försöker gå i närkamp. Langlands Viking galopperar där bakom. Vi har här in mot mål, med nummer 8, basisten till synes enkelt och 13. 27,5 står det på tavlan.